Då så säger jag välkommen till sista fredagssoffan för säsongen. Det är ju direktsändning som vanligt då. Bamboozer som vi kör ut direkt. Och vi försöker hålla det någorlunda kort, 8 minuter ungefär. Semesterperioden börjar ju nu, så att det här blir sista fredagssoffan för den här säsongen då. Midsommar kommer ju nästa fredag och sen så börjar semesterperioden då. Några som har börjat sin semester, om jag förstår det rätt, är mina gäster då. Det är två lärare från våra framgångsrika gymnasieskolor här i Borås då. Det är Emma Holström ifrån Almås gymnasiet då. Ja. Och så är det Maja Boger ifrån Bäckängs gymnasiet. Och Emma, du är idrottslärare och mattelärare. Ja. Och Maja är då kemilärare och mattelärare. Ja, stämmer. Ja. Och ni har fått pris. Välkomna hit förresten. Och ni har fått pris också. Ni har fått pris som bästa idrottslärare och bästa kemilärare. Spännande. Ja. Grattis till det. Mm, tack. Om vi börjar med Maja då, som är lärare i kemi och har fått pris som Sverige bäst i detta med kemi då. Du har en bakgrund som civilingenjör i kemiämnena. Ja, i kemiteknik. Ja. Mm. Och sen så gick du direkt in på läraryrket, eller kom det sig att du hamnade på läraryrket? Nej, jag arbetade i ungefär 15 år som ingenjör innan jag bytte till läraryrket. Okej. Okay. Och varför gick du till lärare? De sista, vad kan det ha varit, 7-8 åren arbetade jag som skyddsingenjör. Och då var det mycket undervisning. Och den delen tyckte jag var väldigt, väldigt rolig. Okej. Okay. Så när möjligheten gavs att komplettera ett år så läste jag in lärarbehörigheten. Du, ja, det var ju dina elever som nominerade till priset här. Vet du vad de skrev i sin nominering? Ja, jag har fått läsa den. Ja. Det stämmer ungefär. De avslutar ju faktiskt sin motivering där med att kemi är kul. Mm. Och det måste väl kännas rätt så gott. Det är ju precis det jag tycker också. Mm. Vad är det i kemin som är så kul? Berätta. Ja, allt. Kemi är ju allt runt omkring oss. Utan kemin så hade vi inte färger på tyger. Vi hade inte mat som höll ett tag. Vi hade inte mediciner. Så att allt är ju kemi. Och sen är det väl när man får förståelsen hur det hänger ihop. Mm. Och hur kemiska reaktioner sker. Och att det är elektronerna som kilar runt som det spännande. Mm. Är det sån här populärämne just nu med kemi? Eller känner du att det är lite flow på kemiundervisningen? Tycker jag väl att vi har haft alltid. Okej. Okay. Eftersom jag alltid själv har tyckt kemi har varit roligt. Ja, ja. Och du når uppenbarligen eleverna i ditt arbete här. Och det tycker vi är gott. Vi lämnar då kemipriset lite grann och så går vi till... ja, vi kan säga det om kemipriset. Att kemipriset gick ju faktiskt till Anna Gunnarsson. Som nu är på det här Sjuhärad Science Center på Navet. Där hon jobbar med grundskolan och hon fick det för några år sedan visst. Så. Mm. Och det är ju bra med det här med kemin, men så är det också idrotten som har blivit premierad här. Mm. Och Emma, du jobbar med något bedömningssystem också, så att det var någon koppling till bedömningssystemet, eller hur funkar det? Berätta, varför fick du priset? Ja, hela Borås stad jobbar ju med BFL, bedömning för lärande. Ja. Så att i motiveringen så var du med hur jag jobbar med det också. Ah, okay. Och IKT då. En gång till. IKT, det använder dator i undervisningen. Jaha, och hur använder du datorn i undervisningen? Ja, till exempel så filmar vi, eller då eleverna filmar sig själva när de gör marklyft för att analysera sin ergonomi. Okay. Till exempel. När de dansar kan de filma och utveckla sin dans och ja, lite så. Okay, så dans är en del av idrotten idag? Absolut. Ja. Ja. Och så ergonomin, det finns också. Så det är inte bara att spela fotboll och sådär? Liksom, nej, inte mycket fotboll. Det är det inte? Nej, okay. Det är det inte. Det här med IT i undervisningen, är det något nytt eller är det något som sprider sig?
Ja, alla våra gymnasieelever har ju en egen dator nu. Så att vi måste ju använda dem. Ja, och då eller det måste, men vi får ju använda dem till det passar bra till. Och det passar ju väldigt bra här då med att filma och så. Ja, och så. Använder vi ju sådana här små kameror då, eller vad är det för? Nej, det finns ju en i datan som man kan använda. Eller mobiltelefoner eller vad som känns bäst. Ja, just det. Tekniken är ju helt fantastisk idag. Mm. Även webbaserade träningsdagböcker och så använder vi oss av. Ja. Och den här bedömningsdelen då, du kallar det för BFL. Mm. Kan du berätta något mer om det? Ja, det är bedömning för lärande. Det är ju att eleverna ska veta var de är nu och vart de är på väg. Så att synliggöra deras lärande. Ja, någon sa att det är inte bara bedömning utan det är mer ett helt förhållningssätt. Absolut. Som man pratar om på. Ja, ja, det gör ni också, Maja. Ja, alla gör det. Alla gör det, okej. Okay. Ja. Men det här med, jag läste någonstans, var det så att elever bedömde elever också, att man bedömer varandra? Och man... Kamratbedömning, ja. Till exempel när vi har när de tränar på att göra sina uppvärmningar så brukar vi använda kamratbedömning för att de ska utveckla dem och göra dem lite bättre. Okay. Ja, men det kan man göra i allt. Och det funkar? Ja, funkar. Och ibland är det bättre för att eleverna förstår varandras språk på ett kanske lättare sätt, att det kommer fram. Vi kan ju använda lite annat språk ibland som inte alltid går fram. Nej, du tänker på att vi använder ord som inte de har i sitt vokabulär då? Ja, att de förstår varandra kanske lite bättre. I vissa sammanhang i alla fall. Och då ligger ju det nära till hands att snart bedömer lärare då, eller? Ja, varför inte? Det skulle funka. Ja. Vad tror du, Maja? Ja, vi gör ju ibland besök hos varandra och diskuterar efter lektionen. Sånt som vi har sett som var bra och sånt man kanske skulle kunna göra på ett lite annat sätt. Och spännande. Mm. Auskultationer kallar man det. Ja. Mm. Du, det här är ju, det får ju vi införa här på stadskansliet också. Absolut, då, att vi bedömer varandra. Ja, ja. Jag har ju en käpphäst här då med en som heter Targamma och hans bok. Och där är ju mycket så här med att... hur lärandet sker och att vi inte har en gemensam förståelse för begreppen som vi tror oss har en gemensam förståelse för. Liksom. Mm. Så att, och ni vinner massa pengar också, vi får ta det till slut också. Vad ska ni göra med alla era pengar som ni vinner? Du vinner 15 000, va? Och du vinner 10. Mm. Och berätta, Emma, till att börja med. Vi åker till Venedig med familjen nu i juli. Härligt. Mm. Det blir lite belöning för familjen har varit engagerad i ditt engagemang. Ja, liksom, så. Jo, vi är idrottslärare båda två hemma. Så. Ja, ja. Så vi, får de del av det? Ja. Och jag satsar på träning. Ja, vad bra. Jag köper en 24-växlad cykel. Oj! Ja, går från 7 till 24. Ja, fantastiskt. Ja, härligt. Ja. Ja, det blev väl en bra avslutning. Fick vi klart för oss vad ni gör framöver här då. Vi vill ju gärna ha in tips ifrån er som tittar. Så att var inte blyga nu utan skicka in era duktiga medarbetare och kompisar som gör något bra ute i organisationen. Antingen till Marie Ingvarsson, till Göran Björklund eller till mig, Janne Persson. Så tittar vi på det fram i höst när vi kör igång våra sändningar igen. Och så önskar vi alla en trevlig sommar till er.